Lektion 1. Karriärsambitioner. Vilka saker tycker du om att göra? Jag tycker om att interagera med människor, så jag kanske vill bli säljare i en butik. Det låter som en perfekt matchning för dig. Du har en så vänlig personlighet. Tack. Jag tror att jag kan göra shoppingupplevelsen till en trevligare för kunderna. Absolut. Din entusiasm skulle säkert locka många kunder. Jag hoppas det. Det skulle vara tillfredsställande att hjälpa andra att hitta det de behöver. Ja, visst. Dessutom skulle du lära dig värdefulla kommunikationsfärdigheter. Ja, och jag kunde få insikter i kundernas preferenser. Det är ett underbart perspektiv. Jag beundrar din ambition. Lektion 2. Fördelar med tyngdlyftning. Har du någonsin funderat på tyngdlyftning som en del av din träningsrutin? Ja, jag tror att tyngdlyftning är bra för att bygga styrka. Jag gör det 2 gånger i veckan och jag har sett betydande förbättringar. Det är imponerande. Konsekvens gör verkligen skillnad för konditionen. Det gör det verkligen. Jag känner mig starkare och mer självsäker med varje session. Jag kan tänka mig. Vilka övningar tycker du mest om? Jag gillar särskilt marklyft och bänkpress. De är väldigt effektiva. Det är jättebra val. Jag borde också införliva dem i min rutin. Absolut. Låt oss motivera varandra att uppnå våra träningsmål. Lektion 3. Konsten att lyssna. Har du någonsin funderat på hur fördelaktigt aktivt lyssnande kan vara på arbetsplatsen? Det har jag verkligen. När vi lyssnar aktivt kan vi bättre förstå våra kollegors perspektiv. Precis. Det främjar en mer samarbetsvillig miljö, eller hur? Absolut. Människor känner sig värdefulla när deras idéer uppmärksammas. Det kan leda till ökad produktivitet och moral bland teammedlemmarna. Ja, och det resulterar ofta i färre missförstånd och konflikter. Jag håller helt med. Det är fantastiskt vad lite uppmärksamhet kan åstadkomma. Det kan förvandla ett vardagligt möte till en dynamisk diskussion. Det verkar som att nyckeln är att engagera sig fullt ut snarare än att bara höra orden. Lektion 4. Mötestid. Jag ser fram emot vårt kommande möte. Hur många personer kommer att delta? Naturligtvis inte. Ju fler, desto roligare. Det leder alltid till en livlig diskussion. Toppen. Låt oss ses klockan 9 då. Det låter perfekt. Jag tror att vi kommer att få en produktiv session. Ja, och tidiga möten leder ofta till nya idéer. Jag håller med. Det är underbart att börja dagen med entusiasm. Jag ska se till att ta med lite förfriskningar till alla. Det är en omtänksam gest. Det hjälper alltid att hålla humöret uppe. Ja, visst. Jag ser fram emot att höra allas tankar och bidrag. Lektion 5. Aromaterapins fördelar.
Har du någonsin experimenterat med aromaterapi? Det har jag. Det kan vara ett utmärkt sätt att uppnå avslappning och fokus. Absolut. Rätt dofter kan förbättra ens humör avsevärt. Har du provat lavendel? Det är särskilt lugnande, eller hur? Ja, det har jag. Den förvandlar mina stressiga dagar till lugna dagar. Jag tycker att citrusdofter kan ge energi och stärka kroppen. Det är en utmärkt poäng. De kan verkligen bidra till att öka produktiviteten. Jag tror att det finns en doft för varje behov eller tillfälle. Ja, verkligen. Aromaterapi är ett mångsidigt verktyg för välbefinnande. Lektion 6. Glädjen i matlagning. Jag måste säga att matlagning är en så användbar färdighet att ha. Absolut. Det är fantastiskt att kunna laga läckra måltider. Ja, och det kan också vara ett underbart sätt att uttrycka kreativitet. Jag håller helt med. Att experimentera med smaker kan vara ganska spännande. Dessutom kan man spara mycket pengar att laga mat hemma jämfört med att äta ute. Det är en betydande fördel. Det möjliggör också hälsosammare val. Ja, det är sant. Hemlagade måltider smakar ofta bättre än avhämtning. Jag finner glädje i att dela mina kulinariska skapelser med vänner och familj. Det är det bästa. Mat för människor samman på det mest underbara sättet. Lektion 7. Elevbeteende. Vilken typ av studentbeteende anser du vara oacceptabelt? Det är avgörande för universiteten att uppmärksamma störande verksamheter. Jag håller helt med. Respektlöst beteende kan hämma lärmiljön. Ja, och det kan skapa en negativ stämning för både studenter och lärare. Jag tycker det är viktigt att institutionerna har tydliga förväntningar. Absolut. Riktlinjer kan bidra till att upprätthålla en gynnsam lärmiljö. Dessutom kan snabba åtgärder motverka eskalering av problem. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Öppen kommunikation är nyckeln i dessa situationer. I slutändan är det avgörande för att lyckas att främja respekt bland eleverna. Lektion 8. Bara att lämna av. Ska du resa någonstans spännande idag? Jag reser inte, bara lämnar av en vän på flygplatsen. Så omtänksamt av dig. Vart ska du sedan? Jag kanske utforskar närområdet medan jag väntar på att hon ska komma tillbaka. Det låter som en härlig plan. Det finns några bra kaffer där omkring. Ja, jag har hört talas om ett charmigt café som serverar fantastiska bakverk. Du borde definitivt kolla in det. En god bit lyser alltid upp dagen. Jag håller med. Det ska bli skönt att koppla av med en bok och lite kaffe. Låt oss hoppas att din vän inte dröjer för länge. Lektion 9. Den svarta resväskan. Jag lade märke till en resväska på stationen som fångade min uppmärksamhet. Jaså? Hur såg det ut?
Det är en svart resväska med ett rött handtag och en liten repa. Det låter speciellt. Jag undrar om det tillhör någon i närheten. Jag hoppas det gör det. Borttappat bagage kan vara ett sådant besvär. Ja, särskilt om den innehåller viktiga tillhörigheter. Tycker du att det är klokt att anmäla det till stationspersonalen? Jag tror att det vore en bra idé. Bättre att vara på den säkra sidan. Absolut. Det är alltid bättre att se till att allt är i sin ordning. Lektion 10. Lördagsplaner. Jag ser verkligen fram emot vårt möte i helgen. Vi ses på lördag klockan 10:30 då. Perfekt. Jag ska se till att ta med allt nödvändigt material. Toppen. Jag är ivrig att diskutera våra planer och idéer. Jag tror att vi kommer att uppnå mycket under den tiden. Ja, de där brainstorming-sessionerna kan leda till fantastiska resultat. Jag är också glad att höra allas input. Absolut. Samarbete leder ofta till de bästa lösningarna. Låt oss göra detta möte produktivt och trevligt. Lektion 11. Konkurrenskraftiga erbjudanden. Det är viktigt för oss att förbli konkurrenskraftiga på marknaden. Absolut. Vi erbjuder ett konkurrenskraftigt pris och en flexibel betalningsplan. Det är en briljant strategi. Den tilltalar en bredare publik. Ja, och det gör att kunderna känner sig mer bekväma med att fatta ett beslut. Jag tror att erbjuda alternativ kan öka kundnöjdheten avsevärt. Precis. När kunder känner sig värdefulla är det mer sannolikt att de återkommer. Det återspeglar också vårt engagemang för att möta deras behov. Ja, att bygga förtroende är avgörande för långvariga relationer. Låt oss se till att vårt förslag tydligt framhäver dessa fördelar. Lektion 12. Packtips. Vad bör vi tänka på när vi packar inför vår resa? Det är viktigt att komma ihåg att väga bagaget innan du åker till flygplatsen. Det är en mycket bra poäng. Överviktiga väskor kan leda till extra avgifter. Precis. Det är bättre att undvika överraskningar vid incheckningsdisken. Jag tycker också att det är bra att göra en packlista för att se till att inget glöms bort. Det är en klok strategi. Det kan spara mycket stress senare. Dessutom kan det vara fördelaktigt att organisera objekt efter kategori. Jag håller med. Det gör uppbackningen mycket enklare när man kommer fram till sin destination. Låt oss se till att vi är väl förberedda för den kommande resan. Lektion 13. Publiksport. Har du någonsin funderat på hur mycket publiksporter är beroende av vadslagning? Faktum är att många regelbundet hållna tävlingar är beroende av spel för att locka åskådare. Det är ganska fascinerande, eller hur? Spänningen med vadslagning ger ett extra lager av spänning. Absolut. Jag tror att det förbättrar helhetsupplevelsen för många fans. Det skapar en känsla av delaktighet, vilket gör att tittarna känner sig som en del av handlingen.
Ja, och insatserna kan ofta göra resultaten ännu mer spännande. Har du någonsin satsat på ett lopp eller en match? Det har jag, men jag måste erkänna att jag föredrar att njuta av evenemanget utan pressen av att spela. Det är rättvist. Ibland är det skönt att bara titta på och heja på sitt favoritlag eller sin favoritspelare. Lektion 14. Regndroppsavslappning. Jag måste erkänna att jag älskar ljudet av regndroppar. Det kan verkligen vara ganska avkopplande. Det är något rogivande över det. Jag håller med. Det försätter mig ofta i en fundersam stämning. Ja, det är den perfekta bakgrunden för att läsa eller helt enkelt varva ner. Precis. Jag njuter ofta av en varm kopp te medan jag lyssnar på regnet. Det låter härligt. Jag tycker det bidrar till den mysiga atmosfären i ett hem. Absolut. Har du någonsin försökt somna till ljudet av regn? Det har jag, och det är fullständigt fridfullt. Det känns som naturens vaggvisa. Det är verkligen fascinerande hur något så enkelt kan ge så mycket tröst. Lektion 15. Titelförslag. Jag läste din artikel tidigare, och jag har ett förslag. Jaha, verkligen. Vad tycker du? Jag tycker att du borde ändra titeln till en mer intressant. Det är en jättebra idé. En bättre titel kommer definitivt att locka fler läsare. Precis. En fängslande titel kan göra hela skillnaden för att fånga uppmärksamhet. Jag håller helt med. Det är ju trots allt första intrycket. Precis. Vilken typ av titel tycker du skulle passa bättre? Kanske något mer lekfullt eller dramatiskt skulle kunna fungera bra. Det låter lovande. Låt oss fundera över några alternativ tillsammans. Lektion 16. Förhandlingstips. När man startar ett nytt projekt finns det något viktigt att komma ihåg. Just det. Jag ska definitivt ha det i åtanke. Det är viktigt att förhandla om ett startdatum om det behövs. Det är helt logiskt. En tydlig tidslinje kan förhindra missförstånd senare. Ja, det sätter förväntningar hos alla inblandade. Dessutom möjliggör det bättre planering från båda sidor. Precis. Jag tror att öppen kommunikation är nyckeln i dessa situationer. Jag håller helt med. Det främjar en miljö för samarbete. Absolut. Jag är glad att vi är överens om detta. Lektion 17. Att hitta mening. Jag vill ta en stund för att reflektera över något personligt. Självklart. Vad tänker du på? Jag kanske hade ett tufft uppehåll, men jag har oerhört mycket att leva för. Det är ett kraftfullt perspektiv. Det är viktigt att fokusera på det positiva. Ja, även under utmanande tider finns det alltid ljusglimtar. Precis. Det handlar om att hitta mening och syfte i de små sakerna.
Jag lär mig att uppskatta resan, även när den är tuff. Det är en underbar attityd. Det visar på motståndskraft och styrka. Tack. Jag tror att med rätt inställning är allt möjligt. Lektion 18. Flygupplevelse. Hörde du tjejerna skrika när planet sköts uppåt? Ja, det gjorde jag. Deras entusiasm var smittsam. Det var jättekul. Tasha jämnade ut planet och flög smidigt efter det. Hon hanterade det som ett proffs. Det måste ha varit en riktig upplevelse för alla. Ja, verkligen. Jag beundrar hur lugn hon förblev mitt i all uppståndelse. Absolut. Det krävs skicklighet för att hantera ett flygplan, särskilt med nervösa passagerare. Jag kan bara föreställa mig adrenalinkicken hon kände. Ja, och glädjen i att flyga måste ha varit upprymd för henne. Jag tycker det är fantastiskt att se unga människor följa sina drömmar inom flygbranschen. Lektion 19. Historiska invasioner. Historia kan vara ganska fascinerande, särskilt när man diskuterar invasioner. Ja, Irland attackerades under 800- och 900-talen, vilket var ganska tumultartat. Ja, och sedan på 1100-talet invaderade engelsmännen Irland, vilket ledde till betydande förändringar. Det stämmer. Varje invasion formade Irlands kultur och landskap. Det är fascinerande hur historiska händelser kan påverka det moderna samhället. Absolut. Att förstå dessa händelser hjälper oss att uppskatta nuet. Jag undrar hur livet var för människorna under de oroliga tiderna. Det måste ha varit otroligt utmanande, men de visade en anmärkningsvärd motståndskraft. Ja, historien lär oss ofta värdefulla lärdomar om styrka och överlevnad. Lektion 20. Föräldraråd. Ibland känner jag att jag önskar mig lite mer självständighet. Jag kan förstå det. Känner du dig överväldigad av råd? Ja, ibland önskar jag att hon inte skulle ge mig så många råd. Det kan vara utmanande när andra menar väl men inte inser din autonomi. Precis. Jag tror att jag vet vad som är bäst för mig just nu. Det är viktigt att lita på sina instinkter och lära av sina erfarenheter. Jag håller med. Jag uppskattar råden, men jag föredrar att fatta mina egna beslut. Det är en sund inställning. Det visar på tillväxt och självförtroende. Tack. Det är en del av att bli den jag är menad att vara. Lektion 21. Matinköp. Vad kan vi hitta i mataffären idag? Hej, har du handlat mat idag? Det gjorde jag. Jag lyckades få med mig det mesta av det nödvändigaste. Det var toppen. Hittade du något intressant? Ja, jag upptäckte ett nytt märke av ekologiska snacks som jag aldrig sett förut. Så spännande. Ekologiska produkter är ganska populära nu för tiden. Det är det.
Jag tror att de erbjuder hälsosammare alternativ för alla. Absolut. Jag letar alltid efter näringsrika fynd. Nästa gång ska vi gå och shoppa tillsammans. Det kan vara kul att utforska. Lektion 22. Moderåd. Du vet, jag tycker det är viktigt att ha ärliga vänner när det gäller moden. Absolut. Vi kan ge varandra ärliga moderåd. Jag håller med. Det är uppfriskande att ha någon som säger sanningen. Ja, det räddar oss från att göra modemisstag. Precis. Vänner borde lyfta varandra, även i stilval. Jag tror också att det är viktigt att vara öppen för konstruktiv kritik. Absolut. Det är så vi utvecklar och förfinar vår personliga stil. Låt oss lova att alltid vara ärliga mot varandra om våra kläder. Det är jag helt för. Det kommer att göra våra shoppingturer mycket roligare. Lektion 23. Charlottes musikaliska resa. Har du hört talas om Charlottes senaste framgångar? Ja, det har jag. Hon har nu spelat in 3 album och vi kan förvänta oss ett 4:e år 2001. Det är ganska imponerande. Hon har verkligen gjort sig ett namn inom musikbranschen. Absolut. Hennes engagemang och talang lyser verkligen igenom i hennes arbete. Jag undrar hur hennes kommande album kommer att låta. Några tips om riktningen. Jag tror att hon nämnde att hon ville utforska nya genrer, vilket är spännande. Det ska bli intressant att se hur hennes stil utvecklas. Ja, konstnärer växer och förändras ofta med varje nytt projekt. Jag ser fram emot att höra hennes nya musik och gå på hennes konserter. Lektion 24. Pumpaskärningskul. Nu när Halloween närmar sig, har du funderat på att skära pumpa? Ja. Det är en så rolig aktivitet. Man skär ett hål i toppen av pumpan och tömmer ut fruktköttet. Precis. Och sedan börjar det riktiga roliga med att snida ansikten eller mönster. Jag älskar att se alla kreativa idéer folk kommer på. Jag med. Vissa människor skapar fantastiska konstverk av enkla pumpor. Det är anmärkningsvärt hur mycket kreativitet som kan komma ur en så enkel uppgift. Och låt oss inte glömma de läckra pumpafrön. Åh, absolut. Att rosta dem är en härlig njutning efteråt. Det verkar vara ett perfekt sätt att tillbringa en hösteftermiddag. Lektion 25. Historiska insikter. Detta lands historia är mycket intressant under 1600- och 1700-talen. Sannoliken. Det var en tid av betydande förändring och utveckling. Absolut. Koloniseringen och handelsvägarna var fascinerande aspekter. Ja, och de kulturella utbytena under den perioden formade mycket av det vi ser idag. Det är fascinerande hur historiska händelser har bestående inverkan på det moderna samhället. Precis. Att förstå det förflutna hjälper oss att navigera i nuet. Jag skulle gärna vilja fördjupa mig i detta ämne.
Jag med. Kanske kan vi utforska några dokumentärer eller böcker tillsammans. Det låter som en fantastisk plan. Kunskap är alltid berikande. Lektion 26. Strandsemester. Det låter jättebra. Vad gjorde du där? Vi tillbringade våra dagar med att sola och bada i det kristallklara vattnet. Så härligt. Det låter som det perfekta sättet att koppla av. Det var det verkligen. Vi utforskade också några lokala sevärdheter och njöt av utsökta skaldjur. Jag kan tänka mig att solnedgångarna också var hisnande. Det var det. Varje kväll samlades vi för att se himlen förvandlas till en färgglad duk. Det låter magiskt. Jag skulle gärna uppleva en sådan resa. Det borde du. Det föryngrar kropp och själ. Jag måste planera en resa snart. Lektion 27. Medvetenhet om läsk. Visste du att många läskedrycker innehåller stora mängder socker? Ja, det är alarmerande. När människor dricker läsk väldigt ofta konsumerar de en hel del socker. Precis. Detta kan leda till olika hälsoproblem med tiden. Det är viktigt att människor är medvetna om vad de konsumerar. Jag håller med. Måttlighet är nyckeln när det gäller söta drycker. Kanske kan det hjälpa att uppmuntra till alternativ som vatten eller örtteer. Det är ett utmärkt förslag. Små förändringar kan göra stor skillnad. Ja, och att sprida medvetenhet kan motivera andra att göra hälsosammare val. Låt oss fortsätta främja goda vanor bland våra vänner och familj. Lektion 28. Oavsiktliga missöden. Har du någonsin råkat stöta på någon när du bar något? Ja. Jag försöker inte göra sådana saker. Det bara händer ibland. Det kan vara ganska pinsamt, eller hur? Ja, just det. Jag spillde en gång min drink eftersom jag var distraherad när jag gick. Det låter olyckligt. Jag hoppas att personen var förstående. Som tur var de ganska skämtsamma om det. Det är skönt att höra. Skratt kan lindra sådana obekväma stunder. Absolut. Vi har alla våra klumpiga stunder då och då. Det är en del av att vara människa, trots allt. Lektion 29. Att minnas i bön. I konfliktsituationer är det viktigt att reflektera över de drabbade. I våra böner ska vi med rätta minnas de som sörjer i vårt eget land. Absolut. Medkänsla är livsviktigt under svåra tider. Ja, och det påminner oss om vår gemensamma mänsklighet. Det är viktigt att stötta varandra, särskilt i svåra tider. Jag håller med. Att visa vänlighet kan ge tröst åt de som lider. Vi bör också hitta sätt att hjälpa samhället på praktiska sätt. Det är en underbar idé. Varje liten gest räknas. Tillsammans kan vi göra en meningsfull skillnad.
Lektion 30. Modedilemman. Jag har kämpat med min garderob på sistone. Det är ett vanligt dilemma. Vad verkar problemet vara? Jag känner att jag inte har något att ha på mig inför den kommande festen. Vart ska du? Det är en formell sammankomst, och jag vill se så bra ut som möjligt. Jag förstår. Kanske kan vi gå och shoppa tillsammans och hitta något fantastiskt. Det låter som en jättebra idé. Jag skulle behöva en andra åsikt. Absolut. Jag hjälper dig gärna att välja den perfekta outfiten. Tack. Jag tror att vi kommer att hitta något som gör ett uttalande. Lektion 31. Slutliga detaljer. Jag tror att det skulle vara mycket fördelaktigt för oss att boka in ett möte för att diskutera de sista detaljerna. Det är verkligen en utmärkt idé. Vi kan gå igenom allting och se till att vi är överens. Precis. Det är avgörande att vi klargör eventuella oklarheter innan vi går vidare. Jag håller helt med. Skulle du hellre vilja träffas på morgonen eller eftermiddagen? Jag tror att morgonen skulle vara bäst, eftersom vi kan ta oss an uppgifterna med nya tankar. Det låter perfekt. Ska vi säga 10:00 då? 10:00 passar mig bra. Jag kommer att förbereda agendan i förväg. Utmärkt. Jag tar med mig alla nödvändiga dokument för att underlätta vår diskussion. Fantastiskt. Det är alltid produktivt när vi är väl förberedda inför möten. Lektion 32. Vargen och folket. Det är fascinerande hur vargen återvände till Sankt Franciscus hand gång på gång. Ganska spännande faktiskt. Vargen verkade ha en känsla av tillit och förståelse. Ja, det är anmärkningsvärt hur djur kan skapa kontakt med människor. Det är ett bevis på kraften i medkänsla och empati, tycker du inte? Absolut. Sättet som folk reagerade på var också ganska rörande. De var först rädda, men vargens beteende förändrade deras uppfattning. Det ögonblicket av förening mellan människa och djur var ganska gripande. Det är verkligen hjärtevärmande när natur och mänsklighet finner en gemensam grund. Sådana berättelser påminner oss om vårt ansvar gentemot alla levande varelser. Lektion 33. Mark Twain. Har du någonsin fördjupat dig i Samuel Clemens, även känd som Mark Twain, verk? Ja, det har jag. Mark Twain var författare till några av de mest uppskattade litterära klassikerna. Hans humor och kvickhet är oöverträffad. Håller du inte med? Absolut. Hans berättarförmåga fångar essensen av det amerikanska livet. Jag tycker att hans karaktärer är otroligt relaterbara, särskilt Huck Finn. Huck Finns äventyr återspeglar verkligen ungdomens och frihetens kamp. Precis. Twains förmåga att introducera humor i allvarliga ämnen är briljant. Det är en unik färdighet som resonerar med läsare än idag. Vilket är ditt favoritverk av honom? Lektion 34. Krämig konsistens.
Har du någonsin provat en dessert med krämig konsistens? Ja, det har jag. Jag tycker att en krämig dessert kan vara ganska utsökt. Vilken storlek skulle du föredra på en sådan dessert? Jag skulle välja en medium. Jag vill inte att det ska vara överväldigande. Det låter rimligt. En mellanstorlek är ofta den rätta balansen. Precis. För mycket av det goda kan ibland förstöra upplevelsen. Det handlar om att njuta av smakerna utan att överdriva. Ja, verkligen. Jag tror att måttlighet är nyckeln, särskilt med desserter. Ska vi utforska några alternativ för vår nästa dessertutflykt? Lektion 35. Inomhusaktiviteter. Det låter avkopplande, eller hur? Det gör det. Men blir du inte uttråkad av att stanna inomhus för länge? Jag måste erkänna att jag tycker om att ägna mig åt utomhusaktiviteter då och då. Det kan jag förstå. Frisk luft kan vara ganska uppfriskande. Precis. En bra balans mellan inomhus- och utomhustid är avgörande. Absolut. Vilka är några av dina favoritaktiviteter utomhus? Jag tycker om att vandra och utforska nya leder. Hur är det med dig? Jag älskar att cykla i parker. Det ger både motion och glädje. Det låter härligt. Kanske kan vi planera ett utomhusäventyr tillsammans.